Alla mina vänner, så att det är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra alltså. Med mig är det sjukt bra och jag är taggad. Det vi ska göra dagens avsnitt är någonting som... Alltså det kommer förändra spelet mycket för oss. Det kommer förändra spelet fett mycket för oss. Och det kommer vara så här ett stort... Det kommer vara ett stort steg idag alltså. Vi ska idag tjäna ihop typ 100-200 000 till alltså. Och sen så ska vi köpa inget mindre än en hypercar alltså. Det är det som är... kör här. Det är det som är planen för dagens avsnitt alltså. Vi är just nu 778 000. Jag tror det är typ runt miljonen alltså. Det är mycket pengar. Men jag tror det är runt miljonen som Koenigseggen går på. Den är lite billigare för man har så här Gold Edition av Crew 2. För då så har man typ så här 10% rabatt eller vad det är på alla bilar. Typ lite extra rabatter. Vi har ju inte det. Vi har standardversionen. Så att om ni kör på liksom något annat. Om ni har en lite bättre, lyxigare version så kanske lite billigare. Men typ miljonen alltså. Och jag vet inte. Jag är taggad. Det är vår första hypercar. Men det är också så här, det är en Koenigsegg vi ska köpa. Det är inte vilken hypercar som helst. Utan det är en speciell bil liksom. Så att. Jag är taggad på dagens avsnitt. Det ska bli riktigt fett. Jag har suttit de senaste kanske 10 minuterna alltså och kört lite drift-event. Det är därför jag ville pimpa om vår driftbil nu. För att jag tröttnade lite på hur den såg ut innan med de här ringvågsfärgerna. Så att det jag har gjort i alla fall. Jag har suttit alltså, typ verkligen 10 minuter. Men vi gick upp i Level Star i förra avsnittet. Så att jag gick in här på vår street racing. Och så körde jag alla drift-event jag kunde som vi låste upp. Det var typ 2 event vi låste upp sen senast. Och alla drag-event. Så att vi låser upp fler sen på Icon Level 1. Så att när vi når Icon Level 1, då händer det grejer alltså. Då kommer vi få massa saker. Hypercar event, kan inte köra. Finns så mycket bra hypercar event som helst att köra. We cannot do it man. Det går liksom inte. Så att jag är taggad. Jag är jättetaggad. Vi har två val, eller tre val att gå. Antingen så köper vi billigaste hypercar-bilen. Den kostar typ 400 000. Jag vet inte, vi gjorde det förut. Första gången vi körde igenom Crew 2. Jag ångrar inte det, men... Den här gången vi har köpt en bättre hypercar. Och Koenigsegg Agera är typ den bästa första så hypercar man kan köpa prismässigt. Det som dock är ett annat alternativ. Så att det är de två alternativen. Antingen billigaste eller Koenigseggen. Eller tredje alternativet. Och det är att köpa en Koenig... Eller vet du, en Lambo... Jag tror det är Lambo Veneno polisbil. Och köra det här uppdraget. High speed takedown. Det är tydligen ett helt sjukt uppdrag för att få pengar. Och jag har inte kollat in det. Jag vet när jag gör det. Så att jag tror att det kommer bli vårt nästa mål för när vi har tjänat ihop nästa mille liksom. Så att jag tror att det är bästa alternativet. Köpa Ageran nu, tjäna ihop massa pengar med den, köra hypercar event, låsa upp family progression, vi är på 34%. Och sen köpa Koenigseggen alltså. Eller sen köpa Lambo och allting sånt. Jag tror det är en bra idé alltså. Har vi massa event här? För jag tänkte att vi ska tjäna massa pengar. Vi behöver ha typ 200 000 till. Jag tror det smartaste vi kan göra är att köra olika race. Istället för att bara köra samma race om och om igen. Så tar vi och kör lite olika. För vi behöver låsa upp 50% på... Ja, det är allihopa, alla... Nu snackar de att vi håller på att se någon baby. Jag vet inte vad som händer. Det är jag som hallucinerar. Men vi behöver få 50% på alla olika kategorier. Vi behöver få 50% på offroad, på street race, på... jag vet inte, båtar, ni fattar. Alla familjer. Så att vi är 31% på drift och street race och hypercar-familjen nu. Så att jag tänker att det smartaste är att bara köta massa olika street race och få pengarna. Låsa upp så att vi kan köpa Koenigseggen. Och sen köra våra första hypercar-event, testa den. Och framförallt också köra långa racet. Vi behöver... Dels för pengarnas skull, men sen också för achievements skull. Vi får en trophy för att vi kör långa racet. Det är en kust-till-kust trophy som vi behöver ha. Så att jag är taggad. Det ska bli riktigt grymt faktiskt. Jag ser fett mycket fram emot det. Och 200 000. Det kommer bli lite tricky. Men vi ska göra vårt bästa. Vi får se hur mycket vi får för de här vanliga racen. För jag tänker... Så här, visst, vi kan köra Harley Davidson racet några gånger nu för att få så lite lätta pengar. Men alltså, då kommer vi inte komma framåt i spelet. Vi behöver komma fram i familjen. Vi behöver nå 50% complete där liksom. Så att jag tror det smartaste vi kan göra nu är att köra och köta olika street race alltså. Och försöka tjäna pengar på det. Nästan 3 minuter. Vi är inne i mål. Helt vanligt street race på lättaste svårighetsgraden. Jag förväntar mig inga stora pengar, men jag vet att det säger 20 000. 15-20 så hade det varit nice. 15 prickar, okej, det är lite lågt alltså. Det är lite lågt. Oj, vad det tar lång tid att levela upp också till Icon level. När vi når Icon level, då kommer saker börja hända. Just det, vi ska dra till... Okej, vi drar till Hypercar istället. Kolla exakt hur mycket Koenigseggen kostar. Och sen så...
gör vi så att vi ska hämta hem från summiten. I förra avsnittet så upptäckte vi att vi kan köra summit alltså, vilket är helt otroligt. De har sänkt det. Förut var man tvungen att vara icon level, men nu är det star level. Så att, oh, kommer vi... Oh my god, vänta. Vi kanske kommer gå upp icon level nu alltså. Kommer vi göra det för att hämta våra summit-grejer då? Vill vi göra det nu eller vad tänker man med... Jag tror det. Jo, vi kommer nog göra det, för vi kommer nog få 150... Ej, fet BMW. Vad är det här för sjukt? Vi kommer nog få 150 000. Oh my god, sluta. Jag vill ha den där. Vi har den på PC-versionen alltså. Det där är drömbilen för mig i Dakroto just nu alltså. Men jag tror vi har bronsmedalj. Men jag tror det räcker för 150 000 följare alltså. Kolla. Jag tror vi kommer gå upp icon över, mina vänner. Jag tror vi kommer göra det. Okej, låt oss se. Hämta hem. Vi fick 150 000 followers. Det borde räcka. Det kommer absolut räcka för icon över. Eller hur? Där! Vi fick det! Nice! Grymt! Okej, okay, five finish the summit with bronze rank. Vi har 275 000 följare. Får vi någon? Det får vi. Nice! Icon rank. Åh nej! Vet ni vad? Vi fick 125 000. Åh, vi fick 125 000. New disciplines at HQ. Massa nya. Oh my god, nu börjar spelet mina vänner. Nu händer saker alltså. Now let's go defend our turf. Earn 20,000 followers. Okej, okay, nu händer det jättemycket grejer, men det typ största alltså. Oj, vilken cool karta är det. Wow, det är så nice ut. Jag ska bara ta så där ni ser. Det där ser as nice ut. Wow. Så vårt face cam som vi ser. Oh my god, det bara fortsätter. Okej. You're so famous now there's not a race in the world that wouldn't invite you. My god. And fame will keep coming. Okej. Fame? Followers. Ah, followers. Alltså vi är icon 15. Alltså summiten. Så fort ni når star rank, det första ni gör är att sätta er fot på summiten och ta och köra ett event. Alltså helt ärligt, det är brutalt vad följer man får. Okej, okay, så då är det taktiken att ifall ni vill power levela i crew 2 och ni vill nå hög level snabbt. Alltså ni är verkligen totala nybörjare. Köp en monstertruck, gör som i förra avsnittet där vi köpte och körde massa stunts. Så att gör stunt med monstertruck för att nå liksom star level. Jättelätt, monstertruckarna hur billiga som helst. Sen efter det så kör ni ett event i summiten. Legit ett event, alltså ni behöver bara sätta en tid. Ni kan köra en fartkamera i 150 km i timmen med en gammal rostig bil. Och sen så bara njuter ni av att nå icon level 10 eller icon level 15 eller vad det kommer bli. Det är helt sjukt. För kolla, bronsnivå varenda vecka i 150 000 följare. Här är till och med 200 000. Det är ju stört alltså. Det är ju stört och ni ser det ju hur lätta saker som helst. Här får vi 45 000 för att köra det här, ett rallyuppdrag liksom. Vi kör ett rallyrace på 45 000 och 150 000 följare. Vi får ju det nästa vecka när summiten är slut. Den byts varje onsdag alltså, men... Vad nice! Vad skit, vi är icon level! Det enda sorgliga jag säger med det är att vårt hem nu har ju ändrats. Vi har fått vårt nya hem. Vi hade ju star level hemmet innan som jag tycker är mysigt. Det är väldigt mysigt, men nu har vi icon level hemmet som är... Det är inget fel på det, men det är inte samma myskänsla, så det skulle jag inte säga. Urban Salt Lake City, Utah. Det är verkligen inte samma myskänsla, så det ändå säga lite tråkigt. Men förutom det så är det... Very good, very nice. Very good, very nice. Okej, ta oss fram här. Vi har kört 8-10% av racet redan. Alltså, ni fattar hur snabbt det går att få pengar och sånt med summiten. Det här är bara bonus på 45 000. Alltså, säg att vi hade haft liksom en bonus på typ så här, du får nitro-delar till din bil eller du får sådana saker. Då är det sjukt alltså. Så att jag skulle säga så här, alltså, start level content. Alltså, för man bara vill köra crew 2 helt vanligt och inte vill nörda in sig i det. Det man gör då är att man kör starten. Man köper en bil i varje klass. Man köper liksom en Formel 1-bil, man köper en båt, man köper ett flygplan. Man köper en rallybil, man köper en driftbil, ni fattar. Och så kör man liksom så här 50% på varje familj. När du har gjort det liksom så får du ju alla speciella bilar, alla hemliga bilar. Och du får också så här grand finale i slutet som du behöver köra. Så att då har du liksom gjort allt det. Och du kör live extreme series, alla de här 5 avsnitten. Sen efter det, då kommer man ju in i liksom så här icon level grejer. Och när du når icon level, då börjar ju nördiga delar av spelet. Då börjar så här den delen av spelet där du ska typ så här börja samla och kötta feta bilar. Den delen av spelet där du kan köra summiten och börja låsa upp så här hemliga bilar och jaga sånt. Och också den delen där du bara vill så här power levela för att du får ju massa nice bilar varje... Dels på icon level 100 och sen level 200, 300, 400. Varje så här jämn level du får så får du ju
då får du ju en ny bil. Och det är nice bilar. Det är riktigt, riktigt nice bilar. Allt från Ferraris till Bugattis liksom. Så att... Okej, men nice det. Vi har nått Arken 15 nu i alla fall. Och det känns bra. Men sen tredje mest nördigaste och typ det roligaste jag tycker man kan nörda in sig i. Det är att få platinummedaljer på summiten. Alltså för det krävs ändå en del. Ska du få platinummedaljer på summiten behöver du dels... Du behöver dels vara rätt duktig på att köra. Men du behöver också ha rätt fordon. Du behöver ha rätt fordon för jobbet. Du kan inte komma in liksom typ som vi är nu med en så här sleten buggy som inte ens har några mods. Utan du behöver ha maxade bilar. Du behöver ha bilar som har liksom gulddelar, platinum, liksom så här, lite platinum, men såna här nitrochemist-delar och sådana saker. För det gör... Det gör sån sjuk skillnad, såhär scorebreaker-kit och sånt. Så att det är... Ja, det är mycket man kan nörda in sig med det här spelet alltså. Jag tycker det är så kul. Jag älskar det. Det är därför vi har tusentals timmar på det liksom. Annars hade jag inte kört så mycket. Jag tror väl på att köra nu under skidbackarna alltså. Jag tror de här skidbackarna, de här största hoppen som finns bakom oss. Fett nice ju. Okej, låt oss ta oss ner här. Hämta hem. 5 minuter tog det här racet och vi gör bara någon helt random... Jag tror till och med det här är gratisbuggen, alltså den första man får typ. Okej. Salt Lake City är vi framme nu. Låt oss 45 000 bucks och sen om en vecka så kommer vi ha en bronsmedalj som väl väntar på oss. Och så här, oj, 74 000 med en helt omodad bil. My god, det där är bra. Också där många delar. Alltså skojar. Jag ser det, summiten är... Det är number one guy to hjälpa till med att få såna saker alltså. För säg sen att vi hade haft en rallycrossbil. Oh my god. Nej, skojar du. Hade vi haft en Lambo Gallardo Super Lagera, då hade vi kunnat få 300 000 följare. Skojar du. Man måste hålla koll på sammeten alltså. Hade vi haft en touring car, då kunde vi få 45 000 till. Hade vi haft en rallycross, så hade vi kunnat få ett guldigt kit. Men jag vet inte vad det där är. Vad kostar en rallycrossbil då? Ja, vi ska inte hålla på att köpa den nu. Men alltså så här, man kan få helt sjuka saker. New Discipline, en rallycross som är hovercraft vill oss upp. Okej. Okay. Star level required, så det vill oss upp nu. Vi måste köpa svävare. Alltså vi har så mycket saker att göra, jag är så taggad. Okej, låt oss se då. Vi har Dominion Series 4, vi har fått en plat... Eller inte en platinum, jag håller på att snacka för mycket. Vi har fått en bronsmedalj nu. Vi har rank 58 000 i världen. Det är dock allt vi behöver för att vara ärliga. Alltså. Men gud, finns det så? Det är så många som spelar. Och man behöver vara rank 11 000 för att få platinum alltså. Okej, men jag vet inte. Jag tror när vi börjar få lite mer pengar och har råd att köpa fler bilar, då kan vi verkligen börja kötta och få platinmedaljer. Här får vi rallycross scorebreaker. Vad får vi här då? 150. Är det någon som vi behöver få guld på då? Här var det nice att få. Legendary Halfset Boosted. Där var det nice att få guld. Den här hade varit fet att få platinum. Legendary Halfset Boosted. Men alltså brons är typ det bästa på alla de här då. Här får vi guld. Då får vi en stor BMW. Jag vet inte vad vi ska med den till liksom. Så att får man, vad heter det? Får man brons så är man hemma. Okej, okay. Vi har 985 000. Är det dags? Åh, vi kommer så panka alltså. Vi kommer inte ha en enda krona kvar. Men låt oss dra och köpa vår bil. Jag tror vi har råd. Det är ju nog varenda krona den kostar. Jag tror den ligger på typ millen prick alltså. Okej. Okay. Sen måste vi gå hem och kolla hur det ser ut i vårt hem också. Street Racing HQ, enter. 34% complete nu. Jag undrar hur mycket Hypercore-eventen gör. De kanske ger en del... De kanske ger mycket sån här progress complete alltså. Okej. Här har vi drömbilen i Hypercore. Den har vi inte råd med. Den kostar 2,5 mille. My god. Okej, dock ändå sjukt att kunna köpa en Koenigsegg. Alltså det är ju bra första bil. CCR-en kostar 1,6. Gud. Här har vi den. 1,4 kostar den. Ah, den är dyr. Det är vårt nästa stora köp alltså. Här når vi väl 600 så får vi Ferrari. Håll utkik efter Koenigseggen då. Är det någon här i 918 här va? Agera här. Oh! Vi har 2000 spänn kvar. Vi har legit 2000 kronor kvar. Oh my god. Okej. Okay. Vilken färg tar vi vår Koenigsegg i då? Jag skulle säga vilken färg som helst. Vad som helst hade gått bra här. Avsnitten var med grått. Blått var nice. Orange. Ja, lätt orange. Rött. Nej, vi kör rött. Ni får speedkänsla ju. Eller kör vi gult? Vi kör gult för att det är svenskt. Vi byter om den till rött sen när vi kör klart det. Okej, okay. Är vi... Det där är alla våra pengar. Vi har 985 000. Den här kostar 983 000. Kolla på våra pengar. Nej! Oh my god. Dock, det där har varit de svåraste pengarna vi någonsin har tjänat i Crew 2. Alltså, för att vi har haft så dåliga bilar och... Åh, låt oss upp Hypercar Event.
Vi har haft så dåliga bilar och allt sånt där alltså. Okej, 16 nya aktiviteter. Det där är magiskt alltså. Har vi låst upp? Wow. Har vi låst upp New York Race då? Ja, det har vi här. New York Hypercar. Spelets längsta race. Ni ser, åker över hela kartan. Där är gula linjen. Så den kan vi köra redan nu alltså. 225 000 får man för man klarar den på lättaste. Okej, vad mer har vi för... Vi kör inte den där halvtimmes långt race alltså. Ska vi göra så här då? Vi kör New York Racet snart. Om typ så 1, 2, 3 videos. Vad sägs om att ni droppar lite frågor, lite kommentarer och sånt som jag kan svara på medan vi kör racet? Det var skitkul, för det kommer ju vara en halvtimmes race. Det känns ju roligt att inte klippa. Fattar ni menar att vi kör utan att klippa? Så att droppa en kommentar med vad ni vill att jag ska snacka om. Eller få någon fråga eller vad som helst, så kan jag snacka om det i den videon. Det var fett kul. Okej, vi väntar på crew. My god, inte okej, bros. Vi har två crewmedlemmar som kommer hit med... Var det Maseratin eller? Två, en Koenigsegg och en Bugatti 500. Chiron Super Mega Sport alltså. Nej, jag känner mig lite mobbad. Men det var första Hypercar. Vi kan köra sådana event nu. Okej, jag är nyfiken på att se vad vår bil går i. Den är som sagt, den är helt omoddad och jag tror att den ska gå i 400. Utan ett enda mod på bilen alltså. Vi får se. Vårt motstånd är andra Koenigsegg, en Aventador. Den är snabb, kolla. 240 redan nu alltså. Vi har inte ens använt Nitro. Ta oss 300 då. Jag undrar om vi får någon slipstream från dem. De är ändå en bit bort. 360 på 7-ans växel. Nu pushar vi på 380. Ja, okej, nu börjar den dippa. Men det är upp till 300 var nu snabb som helst. Alltså jättesnabb. Nu är den på 3. Men nej, den klättrar. Kolla. 397 för... Oh my god, vad den är snabb. Skojar du? Hur kan den... Det här är från fabrik. Vi har inte rört den. Vi har köpt den. Vi har 1000 spänn på kontot. Så vi är inte pimpad. Oh my god, men nu har vi slipstream. Nu tror jag att vi har slipstream. Jag tror att vi slipstreamar sneaks här framme nu. Ja, det här är slipstreamfart alltså. Oh my god, det går snabbt. Men vadå, vi nådde 400 utan problem. Det här är jätte... Ifall ni ska köpa första Hypercar, det är den här man ska ha alltså. Antingen så köper man den här, eller så köper man Polis, Aventador eller Veneno. Någon av dem två ska jag säga. Det är inget annat man köper alltså. För det vi köpte ju spelets billigaste, eller näst billigaste Hypercar förut. Vi köpte ju den här Jaguar CX75. Den kostade, jag tror den kostade 400 000. Och så här, det som var nice med den var att vi fick den mycket tidigare. Man behövde inte vänta så länge för att få en Hypercar. Men alltså så här, den var inte snabb. Den var svår att köra New York Racer med, för den var inte jättesnabb. Man hade inte så mycket tryck. Den var inte snabb nog liksom. Den här bilen är snabb nog från fabrik. Utan att behöva modda den. Så att så här, för nu är vi i slipstream liksom. Så att nu kan vi bara hålla kvar den. Det hjälper oss lite med farten. Men kolla, 4.35, där börjar ta slut alltså. Kanske 4.40 kan man ha. Men det är helt sjuka. Det är helt sjuka hastigheten med en sån här bil. Alltså stock, den har inte ett enda mod på sig. För det var det, när vi köpte den billiga Jaguaren förut, då var första perioden med Hypercar var svårt. För vi vann inte varenda race. Det var svårt att vinna race. Så att så här, vår bil var för långsam. Men vi behövde vinna race för att få nya delar. Så att det var lite så här, det var lite jobbig situation helt ärligt. Men det här, alltså kolla vad snabbt det är. 406 utan slipstream eller någonting. 400, den fortsätter klättra. Den är så snabb alltså, skojar du? Jag försöker hålla i kapp. Okej, ta tillbaks det. Jag håller i kapp med spelets snabbaste Hypercar. Det är alltså, ni vet, slow and steady wins the race. Han är dock extremt snabb när Bugatti är bakom honom så att säga. Den var polare på PlayStation här. Nice att vi har lite crew som har gjort oss. Men det är tvekigt för vi kan lyckas komma framför honom alltså. Jag vet inte. Det är sista raka nu. Tror ni han kör förbi oss eller? Hinner han köra förbi oss? Oh my god, jag tror vi vinner. Jag tror jag tog sista kurvan bra nog. Nice! Vi vann när vi spelade snabbast Hypercar liksom. Vi hade ingen chans mot vår andra brother sneaks alltså. Men okej. Så att vi har så bra Hypercar. Det här är våran nu. Vi kan köra Hypercar Race. Nu fick vi 15 000. Okej, det där är dåligt betalt. 15 000 för ett Hypercar Race. Det är inget superspännande alltså. Jag trodde det var mer. För det är ändå så här vårt första Hypercar Race. Men... Så det att vi fick bilder där framme. Det är magiskt. Alltså vi behöver uppgradera upp vår bil nu. Den är... varför level är den från fabrik då? Performance. 281 är den på. Och visst är det 320 som är... 320 max på Hypercar. Så att vi behöver nå 320. Vi behöver 320 på allt. För då får vi... Jag tror det vi behöver ha. Då får vi en achievement alltså. Som är att maxa en bil liksom. Okej. Vad sjukt. Så topp, kolla, 438 i toppfarten. Jag tror det stämmer alltså. Det där stämmer nog spika, för vi var uppe i 436. 438. Jag tror vi var uppe i typ 438 alltså. 0 till 100 på 2,63 sekunder. My god alltså.
1143 hästkrafter i bilen. Det där är bra första bil. Alltså, det där är bra första bil. Vi gör 18 000 nu också. Vilket jag säger för att det är mycket pengar. Nej, det kanske inte är det. Vi ska modda den, tänkte jag. För vi har inte pimpat den någonting. Men alltså, jag vet inte. 18 000 på pimpa hypercar. Jag tror inte det är så mycket. 18 000 på pimpa vanlig street race bil. Ja, det är, alltså, det är bra. Men jag vet inte. Hypercar, hur kommer det gå för oss? Alltså? Vi är icon level 16. Kolla vad sjukt. Kolla, här är våra bilar vi har i spelet. Det är inte många, men det är bra bilar. Vi har vår bra street race bil. Vi har vår gratis bil som vi inte ens har rört än. Vi har vår första bil. Det här är en bra första bil jag gillar. Sen har vi RX7an, första driftbilen. Första drag race bilen. Första rallybilen. Första crossen. Första monstertrucken. Och sen avslutar med första hypercaren. Alltså. Det här är en bra lineup av bilar. Inga bilar onödiga. Alla bilar fyller sin funktion. Och vi har vår första hypercar liksom. Ja, det är så fett. Okej, okay, låt oss se vad vi kan göra för mods på den här. Jag tvivlar att vi kan göra någonting alltså. Jag tror inte vi har råd. Visual parts, motorhuven. Finns det någon motor vi vill byta till då? Nej, det var ingen som så snygg alltså. Front bumper, 14 stycken. Okej, okay. Eller 4 stycken, men 4 stycken. Den här vill jag ha. 10 000. Oh my god. Nej, det har vi inte råd alltså. Fälgarna tycker jag vi låter vara. Måla bromsarna skippar vi så länge i den här färgen. Sidospelar. 3000, det tar vi. Skirts. En liten sån indent. Det vill jag ha, 3000 kostar det. Rear fender. Nej, jag vet inte, det är snyggt. Oj, jag tog fel. Side mirror, skirts, rear fender, rear wing, 4 vingar. Helfärgad, lite större eller mega stor. Nej, jag tycker vi låter den vara som den här också. Jag tycker den är snyggaste. Eller hur, för den här ser lite skum ut. Rear bumper, 12 stycken. Då tar vi bort den här grejen i mitten. Vi gör färg, här tar vi på värsta diffusern. Jätteful diffuser. Ja, den här är dock rätt nice. Nej, jag tycker vi låter den vara som den är alltså. Vilka dåliga mods den här bilen ändå. Det var inte toppen mods i Königsegen. Och interior color kan vi måla om. Jag tycker vi låter den vara som den är alltså. Ska vi sätta på någon livery dock? Finns det någon livery vi vill ha? Här är svartguldig. Här är vi svart och orange. Här, alltså den här buggen förresten, det är en PlayStation-bugg. Jag vet inte, de har fortfarande inte fixat den efter. Det är massor som har kommenterat att det är en bugg på PlayStation alltså. Man får se lite halvt. Här är gult med svart. Jaha, det är svarttonade rutor. Ja, det tar vi alltså. Den tar vi. Nice. Okej, okay. Då har vi, mina vänner, fixat vår första bil. Och, åh, ni ser. Vi är... Jaha, ni ser inte. Tack för bugg. Sådär. Ni ser vårt nya hus. Eller vårt nya, vi är vana vid det här på vår vanliga gubbe. Men det är första gången vi har det här alltså. A hypercar is all you need to feel at home. Ja, vi ska ta foto på hypercaren. Hypercar in-house. Hur är det man tar fotoläget här? Okej. Okay. Hypercar in-house, vår första bil mina vänner. Är vi redo eller? Cha-ching! Får vi 15 000, photo saved. Det där är nice. Vi behöver ta 40 stycken foton också i spelet för att få en trophy. Så att vi... 39 kvar alltså, 39 kvar. Nästan icon över 17. Så bra avsikt, mina vänner, värdesack för att kolla. Att ni uppskattar det, vi syns och hörs hörni.